Hannah John, Hannah John. Mickey Mouse in the house, bitch. Alltså jag gillar inte att min lugg lägger sig som en skorpion eller som ett litet hjärta här i mitten. Det är irriterande. Jag vill ha rakt, inte rakt, jag vill ha det. Jag har i alla fall duschat för er skull. Alltså jag tog en sån dusch som var, alltså jag gjorde rent allt på min kropp. Alltså minsta lilla vrå på kroppen gjorde jag rent. Och insmord med kokosolja. Alltså jag blir så här, jag är perfekt. Det är så här jag ser mig som perfekt. Alltså man måste göra en sån här dusch varje mens. Och jag har mens nu, så varje mens måste man göra i alla fall minst en sån här dusch. Då känner man bara, nu är jag redo att liksom ut i världen eller något, jag vet inte. Senare på er och välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag ska jag göra en detta tror folk ska hända 2023. Jag har gjort sån här nu i 2 års tid och det här blir det 3:e året. Gud vad kul, alltså jag gillar att hålla fast vid traditioner. Det brukar inte jag göra på min kanal. Men nu, det här måste jag sluta med. It's getting stop. Så jag har lagt upp igen på Instagram och ni har skickat in helt enkelt. Alltså det är trevligt att jag har er, annars hade jag inte haft material. Jag vill också att ni ska kolla tillbaks på förra videon. Alltså den heter alltså detta tror folk ska hända 2022. För att alltså mycket av det som ni trodde skulle hända, hände. Alltså drottning Elisabeth dog. Det trodde ni skulle hända. Det är också såhär, det är inte jätteliten chans som var väldigt gammal, men ändå. Så det kanske är framtiden jag ser in i här nu. Let's begin. Lucky Doris kommer bryta ett ben eller en arm. Ja, alltså det här känner jag bara, det här får inte vara sant. Jag är så himla rädd att det här kommer ske under mina 4 månader i Asien. Och då känner jag bara, alltså nej, det får inte ske. Alltså vad gör man, eller såhär, ska jag gipsas där? Och sen, alltså jag fattar inte, eller måste jag åka hem? Och, alltså nej, det får inte ske. Jag har också aldrig brytit någonting i hela mitt liv. Så jag är också väldigt rädd för hur det känns. Alltså, klick, så bara var den ur. Alltså jag fattar inte. Folk som har brytit sin, alltså jag förstår inte hur ni har gått igenom det. Ett stort trauma. Världskrig. Nej, tack. Alltså det hela det här året har ju varit bara, det har ju varit, alltså alla har varit så rädda. Så rädda att det ska bli ett stort jävla världskrig. Och det är väl, alltså, på gång, antar jag då. Eller var på gång. Eller vad säger jag? Jag vet inte, var på gång. Jag blir rädd. Alltså jag känner bara, palla, världskrig. Alltså det är det dummaste jag har hört i hela mitt liv. Okej, någonting lite mer hibblihapp. Trekvartsbyxor kommer att bli populärt. Det tycker jag känns trevligt. Alltså vadå? Nej men som fortsätter alltid. Jag kan inte sluta, det kommer vara hela livet med mig. Alltså vadå? Det tycker jag känns trevligt. Trekvartsbyxor. Alltså jag tycker typ att det är lite snyggt till och med. Alltså det känns, är inte redan inne typ. Alltså det känns som att allt är ju inne nu för tiden. Allt som man har på sig som var, som egentligen var töntigt förr, är ju inne nu. Förutom skinny jeans, svarta. Alltså det är, alltså det, jag förstår inte hur det någonsin kommer att bli inne igen. Men det kommer väl det. Jag blir rädd. Jag har pratat om det många gånger här på kanalen. Det blir inte bra. Jag sparade mina ett långt tag kan jag säga. Sen så gjorde man av med dem ett år sedan eller vad det var. Jag pratar som att jag är en pensionär. Visst. Benjamin Ingrosso kommer tabba sig så mycket att hans karriär är över. Okej, ni tror alltså att han kommer cancelled. Det känns ju sjukt. Eller alltså det känns också att det kommer inte ske. För att Benjamin Ingrosso, hur öppen i hand egentligen. Det är inte så att han... Det känns som att de som kan bli cancelled, det är de som har en YouTube-kanal. För att på YouTube, då delar man med sig av allt. Det känns inte som att få... Alltså, eller kanske TikTok då, om man är liksom att man typ vloggar mycket och visar, alltså pratar mycket på TikTok. Men det känns som att Benjamin Ingrosso, alltså han är bara känd. Och så har han typ en snygg Instagram. Eller hur ser hans Instagram ut? Jag menar bara, det känns inte som att han ens kommer kunna ha chansen att tabba sig. För att han är väl TV, vad heter det? TV-lärd, eller vad säger man? Jag tror Morgan Freeman kanske blir sjuk. Eller till och med dör. Alltså jag känner 2 saker med Morgan Freeman. Först och främst känner jag, nu. Alltså han är gammal, alltså jag tror, han är så fin. Och han har så fin röst. Och han är bara så gullig. Och jag får så här gammal gubbe, pappa känslor för honom. Att han sitter och äter ensam typ. Och sen andra sidan känner jag bara, har inte han typ så här sexuellt utnyttjat folk? Och då känner jag bara, okej, jag tar tillbaka det där. Så ja, han kanske dör. Många kanske dör. Alltså det var många som skrev in till mig här bara. Alltså det var bara hela tiden, det här kommer dö, det här kommer dö. Coop kommer läggas ner för att ingen köper hos dem längre känns det som. Det blir så här, vilken värld lever du i? Alltså du lever i din egna bubbla. För jag antar att du köper aldrig på Coop. Och då tänker du, ingen köper på Coop. Alltså alla köper på Coop. Alltså det är jättemånga som köper på Coop. Alltså, så att nej. Det tror jag får släppa. Det kommer inte riktigt hända tror jag. Typ zombies och grejer. Vad vet jag, typ zombies eller något. Alltså jag har ju en grej att jag gillar när det händer läskiga saker i världen. Alltså jag har ju en, alltså jag vill inte att det ska ske egentligen såklart. För jag vill inte dö och bla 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 och jag gillar mitt liv. Men jag har en grej att jag tycker att det är spännande om det skulle bli en zombieapokalyps. För då känner jag, nu ska jag visa vad jag går för det här. Alltså nu jävlar, Walking Dead.
Typ att en ny Pontus Rasmusson kommer dyka upp, lol. Jag tror inte att det finns någon som han. Det är klart att det finns liksom liknande typer, men han är en egen själ. Tror inte kanske att det finns någon liknande. Eller? Speciell kille där så att säga. De kommer ut med att det är för sent att göra något åt klimatkrisen. Har de inte redan gjort det? Eller de säger väl så här, om 3 år är det för sent. Eller vad? Det känns som att de kommer med studier hela tiden. Det är för sent. Det är för sent, vi kan skita i det. Det är för sent så att alla ska få panik och alla börjar sopsortera typ. Men det är så här, när ni säger att det är för sent, eller att det är så här, om vi inte fixar det inom 7 år så är det för sent. När ni säger det, då det skapar inte en härlig känsla. Alltså det skapar inte att man bara okej. Okay, jag ska nog försöka mitt bästa nu. Jag säljer bilen. Utan jag vet inte, det blir bara så här. Jaha, är det sant? Är det så mycket min mamma och pappa och min farmor och farfar och har fuckat upp det? För jag har ju levt i 20 år och jag kan inte tänka mig att jag har gjort så stor liksom, damage under de åren. Så jag vill inte ta ansvar. Alltså, det bara. PewDiePie kommer bli pappa. Kan tänka mig. Men gud, jag såg också att hans hund har ju dött nu. 17 år var den. Vad sjukt. Det var ju verkligen en sån där... Alltså en sån där framavlad grej. Alltså men grej. Det var ett liv. Men det var ju verkligen, alltså han, det var ju en sån där, vad heter det? Pug. Ja, de har ingen näsa. Det är bara konstig hund. Men du är så gullig så den har dött nu. Och då tänker jag kanske att han och Marcia, eller vad heter hon, kanske de känner att nu behöver vi också en bebis. Vi har ingen hund längre, då blir det bebis. Mycket möjligt. Margot återvänder. Men alltså det är väl uppenbart. Alltså jag tror inte att hon är så här nu bara, jag lägger ner det här. Utan, ja, hon är väl... Alltså det är klart att hon bara återvända någon gång under 2023. Alltså säkert om en vecka eller? Eller har hon inte redan återvänt? Alltså så här, det känns som att folk glömmer allt. Det är bara, om man inte är Hitler typ, alltså då kanske man inte glömmer. Men det finns folk som glömmer det också. Nej men alltså, nu får jag ge mig. Jag hoppas på en lucky OnlyFans, men jag tror du kommer gifta dig. Jag satt så länge. Jag satt så länge där och tänkte. Och sista nu då. Nytt virus. Alltså säger du det en gång till, då kommer jag cut din. Alltså nej, det. Alltså fatta hörni. När vi har precis återhämtat oss nu. Alltså vi har precis börjat säga okej, vi kan äntligen typ ut och resa igen. Och vi kan ut och träffa folk och liksom, vi får gå på bio igen. Kommer ett nytt virus. Alltså då känner jag bara, alltså nej, då är det inte, då är inte livet värt att leva. Det får inte ske, fattar ni vad jag säger nu? Det får inte ske, jag är livrädd att det kommer hända. Vi hoppas att det inte gör det. Så det var vad ni trodde kommer hända år 2023, det är ju snart 2023. Det är så, alltså jag har tänkt att det är 2023 nu, men det är ju, alltså det känns som jag har vunnit ett helt år. För att det är ju 2022 nu. Nu snart blir 2023, så jag känner bara, gott nytt år! Tack för att ni har kollat. Glöm inte att trycka på like och prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video. Hej då. Mm.